I det siste vloggarna som har vi tagit oss inte om att löva bilen hemma och att löva bilen skjutlösten runt omkring. Nu att jag ta så lösender om hur det är att köra en elbil och särskilt när vi får också den här Nissan Leafin som är. Först må jag säga att det är simpelthen den närmaste bilen i närkande av kost. Her så inte riktigt av utkör som vi tar de flesta nutjenbilen nu att överens likla läst start och så vidare. Och annars utgör som har vi farspilot, radar som ser hur länge bilen är framför och så vidare. Och självante parkeringssensorer framman och attan. Och så en rikve av appen som kommer hjälpa till att söka hur snägt och hur brukta ström och så vidare. Att starta bilen är väldigt simpelt. Du trycker av bromspedalerna och trycker av startskrattet. Och det är det. Bilen är så startad. Först kan man själv vänja sig sitter vi att du har inte motoren för gång som man ger av diesel- och bensinbilen. Här är simpelthen bara jag från airconditioning, hvis det är det som man har fra. Så kan man så displayen här. Såtja imus som hever vi karinsen gjør. Til dem såtja at her er 95% etter av batterien, og at det sverar til cirka 236 km. Det vill säga bilen har räknat ut att vi löjstillstånd som man är i lötene så har vi cirka 236 km att köra. Detta samsvarar inte 100% men det är tatt. Här i mine har jag så en knött som jag kan välja om köra fram efter eller atträtter eller parkeringsmått. Här är så en elektronisk parkeringsbremsa. Och framför är så några eka funktioner som jag kan välja så att det är så jag kan köra vid det som heter eco-mode eller e-pedal. Kör jag bilen i backer så brötes displayet här till mig så att det är så som man kan köra bilen kamera atträtter här som är så några punkt som visar hur långt frastövan är. Men här spännande har vi eisen ett display som visar 360 grader runt om bilen. Här är kameran simpelt ödlan så av bilen så att jag får fullt överblick över kvart det rätta för och vi synar av bilen. Så jag söker vägkanten här. Kvar är jag. Och jag söker om några andra bilar är runt om eller det är. Hvis jeg så börjar köra atträtter så som när jag kör bilen så kommer han att bli avvänkar om jag kommer för tatt på. Jag kan lättligen följa vi kvart är förbruk och kvart stående är vi elen och bilen. Här är en riktig information som man kan få fäster i displayen. Trycker jag här så får jag högt efter energiförbruket. Och här så gör vi från motor, som man brukar motoren, kvart förbruket är och kvart man regenererar vid att man får om att bräcka eller att man bromsar. Här så just det har stentra klimaanläggning så hur snägt förbrukt kilowatt är brukt här och annars kvart är förbruket i bilen. Här är så näka av eka utstör som fyllt vi är som Nissan Leaf. Till dem så att vi har farspilot och det som fyllt vi här. Vi har det som heter lane assist, det vill säga han hjälper där och ser fram till först ur banan där. Han hävdar att det som heter proximity som är till att här radar framan så att han kan se mig fra hur statt det är på bilen framför. Och till dömes i Karl Havner så kan jag sätta bilen till att köra först. Och om så en bil kommer framför mig som kör späkan så slackar bilen som är automatiskt där och om bilen så spyttar upp att så spyttar man upp att till förs och håller fast till förs. Ankra bilar här hvis du kör farspilot så tar du först om man gör bräcker så får den börja skjuta men hästen här håller sig så till ser förs och om du kör om man bräcker så brukar han ta eka energi som du vill generera till att lägga i ett batteri.
Ett annat som her hever, som jeg nevnte Janne, kameraer rundt om atlan bilen, og til dømes her av speklen et kamera, og til å fortelle meg reisen om en bil kommer 18-4, og via Iberhalla, så kommer en avværing, og det blinker i speklen. Jeg kan så eisne velge at søtja kameraene på denne veien, vi har trustet av netten her, så søtja jeg rundt om bilen og til som her. Jeg kan eisne søtja, hvis jeg skal bakka, så kan jeg få søtja her hver attara hjulet av høyremeien her. E-pedalen utrolig snilt. Hvis jeg har valgt at ha henne fra, og jeg som standard har vi gjerne alltid tendra, så kan jeg faktisk slippe vi bare bruke den ene pedalen rundt her. Vi tar bremsene og så speederen. Og hvis jeg har igjen i E-mode, så kan jeg køre sted ved å bruke speederen, og hvis jeg tar foten av speederen, så slakker bilen av. Så i rønt verre kan jeg faktisk gjøre den største parten av køringen bare ved å bruke den ene pedalen. Og så om det vi en elbil som regelt ikke noe gir, så jeg pjøs ikke bekymre meg for girskiftet eller noe sørt, så jeg kan faktisk bare køre den ene e-pedalen. Alternativet vi Nissan Leaf øyelig simpelt. Jeg tror ikke størst. Av bremsene først, og så størst. Velger at køre framdrift, og køre håndbremsene ned, og så kjører vi det ned. Jaue man høyrer fra en tilgjørt jaue som såleis at om man kører under 30 km/h, så skulle fotgänger høyre at man kommer. Annars så søtja her av displayen hvordan til energiforbruket her. Her kan vi søtja, når vi tar trøst av speederen, så søtja vi derfor opp og ned her, og tar fotene av speederen, så får jeg ned ut i blåa. Nu färg så om man en bräcka. Och här så jag först har vi karriär sin där speedaren och nu touch foten av speedaren och vi så att I har foten av speedaren än för jag har sin där framdrift, men vi så att det genererar ström nu. Hvis det foten av fullständigt så bromsar bilen upp och tar gången lite lättare och så bilen bromsar. Vi så här att han fortsätter att generera ström. Hessen elbilen utrolig nemmere at køyre. I prinsippet det ikke mer enn at trøst er størst, velger om vi færre fram eller atretter, og trøst er speederen. Det kun ikke nemmere, det som en simpel kassabiler på tannmaten. Her til to så noen andre eika funksjoner som man kan sette til, men det ikke nødt at vite noe om det, eller at kjenne noe til el, som så for jeg har en elbil. Det simpelthen å velge fram eller atter og trøst av speederen.